vår sista chans. Schindler ska modernisera de här hissarna, eller byta ut dem helt och hållet. De har börjat i andra trapphuset. Alkisar uppe av. Som vill använda hissen, så åker upp på ettan. Vi orkar inte stå vid den där alkisen. Fan, att ska sitta en sån där nu. Möjligt för mig att filma vad hissarna förstör inte.
Ska vi ta in en impact cam sen när vi är klara med den här. Synd att det sitter alkis där uppe. Gå över till, vad heter det, P, det andra parkeringsgaraget genom ettan. Nu kan vi ta en titt härifrån. Det sitter en gammal alkis borta i andra trapphuset på plan 2, så jag vill inte gå ut där. Känns lite onödigt. Vi avslutar den här videon med att gå tillbaka till trapphus 2 och åka, eller det andra trapphuset, och åka ner med hissen. Och nu ska vi gå ner två våningar och ta en titt på kartongerna där nere. Men det kan vi göra när vi kommer ner därifrån. Eller ja, det är de med barnvagn där, så att ta det andra trapphuset. Hissarna här är ju helt avstängda. Och det sitter lappar egentligen om att man ska använda den andra hissen. Regnumret på den här utifrån Flandra. Det kommer bli toppmoderna Schindler här sen.
magasin. Schindler. Här är de nya delarna som Schindler har levererat. Undrar vilken knappstil det kommer bli. Jag vill inte röra någonting här, men jag tänkte att man kunde se. Hepp, men det kommer bli såna här dörrar. Hoppas ni ser, jag ser inte vad ni ser nu. Det blir såna här två dubbla istället för såna här. Jag tror att det kommer bli maskinrumslösa hissar. Kanske hydroware till och med. Ja, hydroware eller maskinrumslösa. Jag tror ändå mest på hydroware, men det återstår att se. Hoppas ändå att det blir kvar som hydrauliska hissar. En sista titt på den här. Och ja, jag ska se om det står någon hydroware. Schindler. Om dörrarna är där. Jag vet inte vad de håller på med uppe i schakt då, så att det kanske blir, jag vet inte, vi ser om det blir maskinrumslöst eller hydroware. Det återstår att se. Både och vore fint. Men MRL, alltså maskinrumslöst, vore mest effektivast. Men hydraulisk funkar också. Ja. Så säger vi hej då till dessa hissar.